Ut i särklass vanligaste, tror jag. Mm. Men vilken är den absolut dummaste frågan som jag har fått någon gång då? Never keep a smile. Det var ingen fråga. Det var vi var nere på ett sån här musikförläggarträff, Midem heter det, i Cannes, för några år sedan. Och då kom det två frågor på raken som jag tycker är rätt bra. Den första var ordagrant så här: do you like music? Yes, no. Och den andra var how to make a hit. Vad svarade ni? Jag vet, vi var ganska artiga faktiskt. Jag blev så full i skratt, jag var tvungen utifrån rummet. Det var en av de få. Du blev arg. Jag blev arg och full i skratt. Jag klarade inte det riktigt. Nej.